Ja, men du, jag tror att jag nöjer med det. Ja, jag går och fortsätter jobba. Men vi ses sen. Ja. Alltså, det blir skitbra så som vi gjorde, men kan ni väl lugna på. Ja. Men alltså, kan du få till en lite rödare ton på det sen? Alltså, fast jag vill ha det här mer på ansvar, så det är liksom... Ja, men alltså jag tycker ändå att... Fan vad gott kaffe alltså. Jag börjar nu. Sen så tänkte jag alltså, det här trycket på lyset har blivit riktigt tassigt upp. Ja. Vi kanske borde låta någon annan praktikanten hålla på. Vad fan har du på med? Nej! Sugna in i rutan din jävel! Ja, här då fikarummet. Ja. Jag har inte helt mycket som att säga. Frågor jag vill ställa till dig. Okej. Ja, Det är angående den försvunne. Ja. Hur kände du den försvunne? Ja, vi var ju arbetskamrater. Vi jobbade varje dag. Så kände hon ganska väl. Du träffades aldrig efter jobbet eller någonting i den stilen? Nej, faktiskt inte. Känner du någon som skulle kunna ha motiv att mörda honom? Nej, alltså faktiskt när han snackade aldrig om någonting. Nej. Jag är inte till längre! Det var jag som gjorde det! Där är han! Det är han så skräckliga jäveln som bultar.